Så du har hört talas om praktiket Scalable Learning. Kanske det var en kollega som tipsade dig. Eller kanske du har ett barn vars lärare använder Scalable Learning med sina elever i skolan. För att kunna förstå den kontexten innan Scalable Learning skapades så tar vi ett steg tillbaka och förstår varför detta verktyg har blivit intressant. Scalable Learning skapades som ett svar till en lärares utmaning i en kontext där det ifrågasattes om studenterna faktiskt lärde sig av kursmaterialet, särskilt föreläsningarna. Läraren var David Blackshaffer från Uppsala universitet och han upptäckte att han gav ganska bra föreläsningar i att sina föreläsningar var omtyckta av studenter. Däremot, att bara använda föreläsningar som metod i sin kursmoment bidrog till att studenterna inte kunde vara aktiva deltagare i kursen. Och dessutom hade studenterna dåliga betyg på tentor, även om de tyckte om föreläsningarna. David Blackshaffer undrade om studenterna kunde lära sig mer om de blev mer aktiva i kursen. Det ses mer och mer att flipped classroom eller omvänt klassrum, en metod där studenterna förbereder sig genom att titta på inspelade föreläsningar hemma innan de kommer till kursträffar, är ett bra sätt att få studenterna att bli mer aktiva i det egna lärande på kursträffar. Men att sitta hemma och titta på en inspelad föreläsning är inte aktivt i sig, tänkte David. Och Scalable Learning skapades som ett sätt att lägga till teknologiska lösningar i det omvända klassrummet för att få studenterna att bli mer aktiva. En fördel med Scalable Learning, förutom att frigöra mer lärartid i själva kursmomenten, är att verktyget är interaktivt och studenternas arbete i verktyget kan användas i flera sammanhang, till exempel som underlag till vad läraren kan fokusera på i följande sammankomster. Genom verktyget kan studenterna både ställa frågor till läraren och de kan även göra quizzes som läraren har möjligheten att inkludera, till exempel mitt i en föreläsning, för att kolla om studenterna hänger med. Läraren kan även göra quizzes betygsgrundande. Verktyget byggs utifrån principen att studenterna lär sig bäst när de är aktiva och lärarens aktuella tid med studenterna används bättre när den faktiskt kan hjälpa studenterna på plats i klassrummet. Scalable Learning är inte ett traditionellt learning management system som frontar ger verktyget Advanced för att samordna fast inte lagra kursmaterial och studenternas möjligheter att delta och kommunicera med läraren är större.